En pojke har knivhuggits utanför en skola i Västerås. Det var vid 10-tiden på onsdagsmorgonen som polisen larmades till en skola på Blåsbo. Pojken uppges ha fått allvarliga skador och fördes till sjukhus. Enligt polisen blödde han mycket när han fördes iväg med ambulansen. Tre personer greps på platsen, misstänkta för försök till rån. Samtliga är under 18 år. Polisen uppger att brottsrubriceringen kan komma att ändras.